Tu vas le parler après, mon mec. Dagens. Det är du som jagar bilar, har jag hört. Hej Torbjörn, jag guidar er runt här idag. Vem har du med dig här då? Tim. Tim, hej Tim. Tjenare, hur är det? Kom, följ mig i sväng. Jag tänkte jag skulle förlåna honom. Ska vi ta en promenad? Tim, kom här. Kan trassla dig. Kom, hej killen. Kom, ska du följa mig här? Kom, kom med Tim. Kom där, kom så går vi. Kom så går vi. Han är inte tveksam här. Nej, jag är tveksam. Skit ja, skippar det. Men jag vill känna på honom. Kan du hålla i han? Ja, kom Tim. Hästen. Kom, känna på dig. Han vill inte det här. Nej, då skiter det då. Jag skiter det. Däremot så ska vi leka. Mm. Och det här är nog kanske en större utmaning för dig och mig. Ja. Fånga den här. Men det går till på det viset. Hunden ska vara lös. Du tar den här. Vi vill få igång honom i lek. Om du slår... Om du slår den några gånger i backen så han kommer igång i lek och så ska vi bolla den fram och tillbaka. Du vill inte ha han lös? Nej. Det är inga bilar. Nej. Nej. Ja. Men däremot så tar ju tre minuter på att ta in. Det är inga problem i fram. Nej, det kan om inte passerar. Slå den några gånger i backen så han kommer igång i lek och så kastar du till mig sen. Kan du kasta till mig? Ja, så tillbaka till mig. Ja, det är det där som är utmaningen. Och kan du ta in honom? Hämta med dig leksaken också. Kör vi samma lek en gång till. Lite mer i backen. Lite efter det. Ja, kom igen då. Alltså. Ja, så tillbaka till mig. Bra, drömmer honom där. Jättebra. Toppen. Då kan jag få den där leksaken. Så håller du i honom. Ska vi se om han vill leka med mig nu. Så släpper du när jag säger till. Ja, jag släpp. Hej. Han har ingen lust att leka med mig. Vi skippar det där. Då får du koppla upp honom. Han har ingen lekhugn idag. Nej, men han är inte intresserad. Han är inte den. Han är inte den killen. Jag vill att du håller i. Där kan du. Du ser, du har en vit snittsel där. Mm. Jag vill att du för fram honom och tar på vänster sida. Stanna höjd med den. Och så tar du ett steg fram och släpper när jag säger släpp. Ja. Men du går dit först. Varsågod. Och släpp. Kan du ropa in man? Ja. Gör du en promenad? Nej, det vet inte. Jag var inne i banan. Jag ska lägga ut... Jag drar hela vägen och sen börjar jag. Ja, bra. Det är kaktus nu då. Det är våt, det är lite händer på massa cyklar och bilar. Och... Det ska leva om när de kör. Ja, då är det roligt. Ja. Ska du filma mig ändå då? Jag har inte råd att köpa ur. Nej, i byen så att säga. Det är 2 kilometer ut i klubben. Ja, så vet jag.
Nej, du har det. Det kostar ju 50 kvadrat kostar ju 3,5 miljoner. Så det är 150 kvadrat för 800 000 istället. Så kan jag vara hundgård. Det funkar bra. Ja, absolut. Jag släpp. Jag fick det här sen. Kissa lite där. Kissa lite grann. Kan du bara gå och vänta? Det här blir bra. Du kan få lukta av lite grann innan vi börjar. Och så står du alldeles still bara. Då börjar vi. Pausmusik. Ja, då var momentet slut. Då kan ni gå vidare i gruppen. Vänster, vänster, vänster. Nästa station. Börja!
läsa upp det där. Jaha. Det blir inte bättre än så. Nej. Åh, Jerka, Jerka, det är inte bra. Så här. Ja. Det är bra. Och så stann går vi i sidan av dig, så glömmer så fort den åker upp och stanna och titta på och det. Jag ska släppa här nu. När den här dockan åker upp, det är då du släpper. Ja. Och så väntar på att alltså, nya order. Ja, ja. Så får du lite ganska rask takt och så glömmer du inte att stanna när den åker upp. Ja, ja, jag ska gå om. Ja. Ja, för det skickar du fram väldigt snabbt. Jag hade inte det här. På halva avståndet till dockan. Det är inte riktigt vad som krävdes. Det var ju öppna till en test. När det blev dolda fick jag faktiskt lite jobb. Gå och ställ dig precis framför dockan och titta på dockan. Ja. Väldigt nära dockan. Ja, det är bra. Jag hade ju rätt. Jag hade en fick inte köpa här. Sätt dig på huk. Ropa på hunden och pilla lite i marken och på fötterna på dockan. Men låt den, rör inte dockan som så. Ropa på hunden, jättebra. Där, klappa om honom, duktig där. Håll i honom där så att han inte går ifrån dig. Så. Och så kan du komma hit. Så. Du kan ha det där. Nu ska du gå till höger om dockan, ända tills jag säger stopp. Nu är det vanlig skogsdomen. Ja. Och sen ska du komma tillbaka på andra sidan. Då kan du gå. Kan du vända där? Kommer du till mig? Ja, det går bra. Inför. Och så gör du exakt samma sak som jag börjar på höger sida. Kan du vända där? Där, nu är momentet slut. Nu kan du bara ha honom i huvudet här och så de får lägga ner dockan. Så. Så bara, du ska inte med honom. Utan... Jag har ingen ångest. Det var varit jävligt fel. Då vänder vi en och så går vi och tittar på det. Kapp. Kapp upp.
Går du halvvägs mot strandet. Titta på strandet. Då ställ dig framför bredvid strandet. Är han inne? Är han där och luktar? Ja. Ja, men då ropar du på honom och klappar upp om honom där framme. Då så talar om att han är duktig. Kan du komma till mig? Hur blir det de här promenaderna igen? Fram och tillbaka. På ordning. Då får du ett vanligt uppdrag. Jättebra, jättebra. Har du kommer så långt, då går vi vidare åt det hållet. Vi går ut och ställer här så att han får...
inte bättre än så. Åh, oh, Jerka, Jerka, det är inte bra. Så här. Då ska du ha lite längre. Och så kan gå vid sidan av dig. Och så glömmer så fort den åker upp. Stanna och titta på. Och jag ska släppa här nu. När den här dockan åker upp, det är då du släpper. Ja. Och så väntar på att alltså, nya order. Ja, ja. Så får du lite, ganska rask takt. Och så glömmer du inte att stanna när den åker upp. Ja, ja, jag ska gå mot. Ja. Ja, för jag fick ju lite andra missioner. Jag hade inte den här. På halva avståndet till dockan. Ja, det är inte riktigt så som krävdes. Det var ju för att det är en helt test. När det blir dåligt fick jag faktiskt lite jobbigt. Gå och ställ dig precis framför dockan och titta på dockan. Ja. Väldigt nära dockan. Ja, det är bra. Jag hade en fodertyg. Hellingrossan. Friska bull. Sätt dig på huk. Ropa på hunden och pilla lite i marken och på fötterna på dockan. Men låt den, rör inte dockan som så. Ropa på hunden, jättebra. Där, klappa om honom, duktig där. Håll i honom där så att han inte går ifrån dig. Så. Och så kan du komma hit. Så. Du kan ha det där. Mm. Nu ska du gå till höger om dockan, ända tills jag säger stopp. Nu är det vanlig skogspromenad. Ja. Och sen ska du komma tillbaka på andra sidan. Då kan du gå. Kan du vända där? Kommer du till mig? Ja, det går bra. Funkar. Och så gör du exakt samma sak och börjar på höger sida. Kan du vända där? Där, nu är momentet snyggt. Nu kan du vara och ha honom i huvudet här och så de får lägga ner dockan. Så. Så bara, du brustar inte med honom. Visst, jag har ingen ångest. Det var du. Ja, just det. Då vänder du en och så går du till sista. Läppkopplet! Läppkopplet! Akta dig nu så han inte fastnar. Och så titta där, ja. Går du halvvägs mot strandet.
då ropar du på honom och klappar upp om honom där framme. Kom, Kim. Då så talar om att han är duktig. Då kan du komma till mig. Så långt. Då går vi vidare åt det hållet. Vi går ut och ställer det här så att han får... Hallå? Ja. Mm.
går till nästa stöke. Bara lite snacka direkt. Låt han känna av fingrarna där också. Hjälp han av med huvan. Men se om du får igång här inom drakarna. Ge bort de där puffarna där. Achalma, så där. Se om du får igång här inom drakarna. Koppla upp han. Koppla upp han och så kommer han. Ser du, kan de springa istället? Så det går inte. Jag vill att du springer runt i en cirkel. Du behöver inte tokspringa, men med lite tempo. Det ska vara aktivitet. Så runt så här. Tillbaka. Ja, fortsätt du. Kan hon gå och fortsätta? Kan hon bara promenera? Ja, promenera bara säkert. Kan hon gå mot stugan då? Ja, gå mot stugan då. Ja, ska han springa igen. Ska jag springa igen? Och så... Vad var det? Det är bra. Lätt. Vilka motion jag har. Ja. Fråkund. Men det verkar ju inte rätt rädd för skott. Det är lite när det finns en bra här med svansen. Tim här då, alltså det vi ser i början är ju att han inte tycker det är så jättekul med nya bekantskaper. Så. Alltså han har lite startsträcka där på det här sedan nytt folk. Så länge de ger tusan igen så går det ganska bra, men när man då försöker att initiera någonting då är han inte så sugen på det. Så därför blir det ettor då på samarbete, det följer han ju inte med. Det blir också etta på hantering för att dra sig undan. Ja. Sen leker han ju då inte speciellt mycket, han visar viss intresse då. För den här leken, det blir lite konstigt, han griper ju faktiskt sista gången. Och säger att det skulle inte gå att man griper när man inte leker, men han var ju lite intresserad ändå. Ja, ja. Så jag har satt en trea på gripandet. Men däremot den här dragkampsgrejen, det tycker han det är. Och det kanske han har i en annan situation med dig och sådär. Nej. Och då blir det ännu svårare med någon jag inte... som inte tillhör familjen om man säger så. Sen då vill man ju se om de förföljer en grej som far iväg där på marken. Då visar han ju inte visst intresse för att... Men han fullföljer ju inte riktigt det. Och sen så... Andra gången var det ännu mer ointressant då. För han är som... Ja. Där har vi sett en gång. Behåll er grej. Aktivitetsnivån då, det är någon allmän inre oro eller stressnivå, där är han ju ganska lugn ändå, han hamnar på trea. Alltså han
Han står mest rakt upp och ner och... Ja, han skulle bara till träd och pissa. Ja. Men det höjer man inga värden för. Men alltså, utan det är den allmänna så att säga. Blir hunden orolig av det här? Eller läser den av att nu väntar vi på bussen? Och det verkar ju förstå. Sen då kommer det här avståndslek då. Då kan man ju tänka sig att om man inte tycker det är så kul med nya bekantskaper när de är i närheten av dig och han har lite stöd av dig, hur kul är det då på 40 meters avstånd då? Så att där går han ju inte riktigt fram och därför så blir det här med avreaktionerna och då blir det jätter i lek och samarbete och nyfikenhet och sånt där. Det innebär ju att det är låg intensitet i utförande inom de domänerna och ja, det var ett av stå för så att säga. Ja, men det vet jag. Ja. Jag är glad om det. Ja. Jag försöker vara lite pedagogisk för att vi håller på att göra en utbildningsfilm här som heter Mental beskrivning, redovisning av hund. Sen då kommer vi till något som heter överraskning. Det är en overall som flyger upp och då tänker man lite grann det här att bu, så. Hur reagerar hunden på det? Ja, men han gör en undan manöver utan att vända bort blicken. Visar lite, han bofar till lite grann alltså. Det är ett enstaka hotbeteende. Och sen så behöver du hjälpa honom en hel del för att han ska gå fram till den där. Vill du se exakt hur mycket får du titta på filmen? Ja, precis. När man står med ryggen mot den så ser man ju. Sen passerar vi, för då vill vi se hur mycket av den kvarstående rädslan finns kvar i hunden. Hur mycket kommer han ihåg det här? Och där har han lite bågar som man brukar säga. Att han undviker att gå allt för nära den där overallen. När du passerar. Och sen minskar det andra gången du passerar. Det hamnar på en trea där. Sen kollar vi om han är intresserad och luktar på den eller undersöker den mer, det var han inte. Sen, då kommer ljud. Och det är ju då lite grann någonting mystiskt som händer. Fast det är någonting som låter istället för någonting som syns. Och då, ja då, han blir inte fullt lika rädd så att säga. Utan han stannar och kollar. Precis. Ja. Och sen då, eftersom man inte blir lika rädd, så då är det lättare för han att undersöka det här då. Så att när du är som på väg in mot den här då, har gått här och sträckan då, går han in och kollar till den. Och sen då, vad jag kan se då, så fanns det ingen kvarstående rädsla och intresse. Då har han som släppt den där. Sen då kommer vi till det här momentet som heter spöken. Och egentligen så är det då någonting som man tänker sig närmar sig hunden långsamt och ska verka lite hotfullt. Han tycker inte att det här är så hotfullt. För han visar inga hotbeteenden. Utan han står framför dig. Sen har han inte superkontroll. Han tittar mest på ett spöke. Och då kan man tycka att då har han lite bristande kontroll på det andra spöket. Men det är han ganska fokuserad på och sen kanske han har det andra spöket i ögonvrån lika fullt då. Men det är inte så att han står och... Ja, det är inte så att han står och har jättebuskontrollen då. Han blir inte så rädd för han står i huvudsak framför dig. Det är kanske någon avståndsreglering och det kanske man kan tänka sig att man kan skönja någon liten inre oro hos hunden, men han är ju inte speciellt rädd. Och han går fram här när du är på väg fram här också va. Hans nyfikenhet är fram. Sen så då är han inte så kontaktbenägen, men det har vi sett tidigare, att jag menar, varför ska jag nya? Men han accepterar ändå kontaktförsök från, utan att skygga då, från de här figurerna när de börjar ta av sig då. Så då hamnar han på en tvåa på kontakt. Sen då, den här leken, han leker ju inte och han griper ju inte den här gången heller. Och så då reagerar han inte på skottet, så då säger man en etta på skottet, att det är ingen reaktion på skottet, utan är skottfast. Och han har en känd mental status. Känns det som du känner igen din hund? Vad bra.
Då stämmer det här att det är den hunden vi har testat. Så det inte var din kompis, helt enkelt. Ja, precis. Nej, men jag vet inte vad det är, så där, för jag kan ju gå i skogen. Och ja. Det kan vara folk i skogen med andra hundar, han springer aldrig fram. Ja. Det tycker jag är skönt. Ja. Däremot jagar han bilar, det är ja. En sak. Men alltså, det testar vi inte för idag. Nej, hade det varit en bil kanske. Nej, inte bil. En liten trampbil. Ja. Men, så. Men jag tycker ändå, han ja, var inte bra. Så uppmärksam på bilarna ändå, det gick bra. Var det slutfilmat nu? Nej, det är slut. Ska du inte säga något slutord? Vila, som jag säger så. Jag vill ha min ångest. Ja. Ångest i hunden. Jag har hört att du spelar schack. Hej! Stile kille, ja, hej, hej, hej. Jag hade en sån som dig. Han brukar gilla dem med skägg. Ja. Men det är väl för att husse är skägg igen. Hon heter Kira. Kira hopp. Men hon har så karar i varselkläder. De går han oftast fram till direkt. Men det är för att husse går jämt i varselkläder. Så det är som han tror att alla är husse.